Vi är på Falutorget. Vi är här för att inviga en ny supersnabbladdare som också ska klara av att ladda tung distributionstrafik. Vi har ett tydligt uppdrag ifrån vår styrelse att vara med i utvecklingen av Göteborg till ett fossilfritt Göteborg. Och där är ju transporterna en väldigt viktig del. Det är också ett uppdrag att jobba då tätt ihop med näringslivet. Och vi är ju en bilstad, både på personbil och på lastbilsidan. För oss på Volvo så är ju detta, det här är inledningen på någonting. Vår stora satsning på el, detta är en förutsättning. Den här lastbilen bakom mig kommer att ladda på ungefär styvt 20 minuter. Så att inom säga, 3-4 år så kommer man se en mängder av den här typen av fordon som är bakom mig här. Nu är det på riktigt kan man säga. Nu kör vi.